Hej och välkomna till ett nytt avsnitt. Jag heter John Collin och den här gången då är en ny unboxing som är på G. Ännu en Apple-produkt. Det har blivit ganska många på sistone så glöm inte att spana in dem också. Bland annat en iPhone 8. Så idag är i alla fall en ny dag. Apple TV i 4K. Just för att få allt mediestöd liksom samlat i TVn med ett bra interface. När man får Netflix samlas, man får alla andra appar. Man kan kolla YouTube och sånt. Och det stöder då 4K när man kollar på film. Och HDR även, alltså High Dynamic Range för bättre bild. Och just i och med att jag har en iPhone så funkar det alldeles ypperligt att använda iPhonen också som då som kontroll till den här, även om det hänger med en kontroll. Sån här med touch på funktion så är det inte alla som gillar den så jättemycket, så det är bra att man även har en iPhone. Det är alltså 32 GB modellen. Den kostade 1790 kronor. Det finns en 64 GB också. Det beror på lite liksom vad man ska ha på sin Apple TV, om man ska spela andra många appar liksom som tar upp plats och lagra saker på den, så kanske det är bättre med den 64 GB modellen i och med att den bara kostar ungefär cirka 200-300 kronor mer än den här. Men jag kör det i alla fall standard, för jag kommer inte utnyttja just med just många appar och spel, utan det är mest liksom för att ha Netflix och andra tjänster liksom samlat på ett samma ställe. Och för att kunna då direkt koppla telefonen, visa bilder på tvn och så vidare annat. Så vi kör en direkt unboxing på den. Väldigt standardtypisk Apple-inslagning. Så ser vi då Apple TV. Och då är det då en själva puck och en fjärrkontroll. Vad säger man? Han som hänger med till den här produkt. Sitter väldigt tight som vanligt. Och man möts direkt då av själva Apple TV:n och fjärrkontrollen. Vi kan börja med fjärrkontrollen, så ser vi den. Bara lägger den åt sidan så länge. Men känns väldigt liksom stabil. Väldigt kompakt. Att det är kvalitet i den. Så vi kollar på den lite senare. Här har vi då själva pucken, eller vad man nu vill kalla den. Så kan vi då kolla också vilka intag och uttag den har sen. Men vi väntar med den. Tar upp det andra först. Så ska vi se vad det ingår för sladdar och sånt. Det kan vara bra att veta om man behöver köpa till. Men som vi ser här, en vanlig strömkontakt i svart. För att matcha själva boxen. Sen gräver vi djupare i kartongen. Så ser vi att vi har också kom igång guide. Jag vet inte hur pass nyttig den är, men vi hoppar den i alla fall. Lägger den åt sidan. Sen hänger det också då med en lightning USB-kontakt. Hoppas inte det är för mycket mot just nu med solen. Men sådana här har man några av nu. I alla fall ingen HDMI tyvärr. Utan det är någonting man får köpa till. I och med att det är 4K HDR så behöver man en speciell HDMI-sladd. Så tänk på det, att det inte kanske räcker med er vanliga som ni har. Utan det är någonting man måste ha just som är kompatibelt med 4K HDR. Då. Vi tar och kontrollen. Tar av plasten. Det är väldigt mycket solljus här tyvärr. Men vi får se om vi går i rätt vinkel så lär det synas i alla fall vad som syns. Så vi ser att det är en grå. Så liksom som de första iPhones var i den färgen. Och även då iPaden, så ser vi den typiska gråa färgen aluminium. Måste det vara inte en glansig Apple-logga, utan det är mer av en svart logga på den där. Lite vanlig text på undersidan. Så ser vi då här att vi har knapparna. Vi har, om man vill prata med Siri, vi har play pause, plus minus, Apple TV-loggan meny som har även en sån här liten vit ring just för att man ska kunna orientera sig. Kanske när man är i ett mörkt rum eller så vidare. Och ändå en LED-lampa eller en indikatorlampa där framme. Svart glossy här på undersidan, och sen har vi då själva där man swipar lite mer matt svart. Vi tar och unboxar den här pucken. Ska vi se vart vi kommer in. Här ser det ut att vara någonting. Ska vi se där. Så ser vi då att vi får pila bort en flärp som döljer. Eller går sig runt på hela allt. Så det här är sista gången man ser den så här ren och skinig, utan den här ska vi se få rätt ljus också. Men det är i alla fall en väldigt hög glansig, eller väldigt, väldigt glansig som blir lätt repad. Tänk på det, försök undvika att damma den med så här trasor, för det kan repa den på en gång. Men vi har i alla fall strömkontakten för ingång. Det är den här svarta som går in där. Sen har vi en HDMI-port. Så tänk på det, att det är en vanlig sån stor standard, men att det behövs en speciell för 4K. Sen har vi då även, ser ut att vara en Ethernet. Alltså för internet. Inget annat speciellt. På undersidan har vi väl just för fläkten där, att det ska komma ut luft.
och Apple-logga. Även om de tänker på detaljerna, så även på undersidan är det fast en Apple-logga. Och på ovansidan då är en Apple TV som vi ser där. Så ser fram emot den här väldigt mycket. Jag kommer skaffa en TV-sen senare också då, som stödjer 4K. Men det här är bara jag köper nu för att liksom ha framtidssäkert när man väl får den. För att kunna kolla på Netflix 4K och liksom ha allt det där samlat, det är liksom min grej. Så ni får jättegärna ställa frågor, eventuellt om ni vill se också hur det är liksom när ni pluggar, hur det fungerar. Så kan jag såklart fixa en video ner också. Ni får jättegärna dela den här videon till era vänner eller någon annanstans ni tror de kan vilja se den. Men jag får alla tacka för att ni kollade. Så hörs vi igen i nästa avsnitt. Hej då!